Kapten Knulla. Det är mitt superhjälte alter ego. Kapten Knulla? Ja. Vad är han för superkraft? Han är kåt som fan, men han får röda till det. Det var kul med så här, en superhjälte som har en superkraft som du aldrig får använda. Det är så... Låt oss säga att det var någon som var mindre... Alltså som är, så man är likgiltig inför. Som är så här, det här är bara så onödigt scenario. Så att den här superhjälten kommer aldrig använda den. Alltså man ser en film, men den behöver aldrig använda sin superkraft. Ja. Den är typ skitbra på att slå tärningar. Du vet så här, det skulle vara så värdelöst typ. So let's do intro before. Hi Magpie, welcome to Base of Our Lives. Oh, jävlar vad bra. Okay. Du kopplar det eller? And the days of days our lives. Lives. Okay, base on. So this is a bass series with me, Bassmaster Andreas. Today we're blessed with the appearance of the drunk neighbor as well. Hi. We got the official drunk neighbor merch. Mr. Duck, drunk as fuck and ready to suck. We are going to do IKEA bass strings. I went to IKEA online and I was looking for anything that you can make anything of. And that's sort of what IKEA is. Do you know about IKEA? Yeah, I heard about it. I've got some curtain... things that I think can work as bass strings, but since it's IKEA and we're Swedish, we're gonna speak Swedish in this video, and I'm gonna subtitle it because as a tribute to IKEA and the essence of IKEA, the soul, but also for the viewers because it's fun to hear us in Swedish. Men ska vi som lös eller var eller ska eller bedar eller? So we have three of these. Ja. Oh, nej, svenska. So we have three of them här. Dignitet. It means dignity. Oh, okej. Okay. Här ser jag strängarna. Glad mun. Också. Oh, bra paketerat. Kolla på den här. Tänk om du kunde göra det här till en flöjt. Alltså med så här som är så här rörlig. Och så har du gjort olika hål. Hur fan skulle det... Och så håller du för olika. Greppar efter halmstrån här, känner jag. Men, men ärligt talat, helt okej sträng. Det är ju lite så här typ plastigt på det också. Vi kan göra världens längsta bas med det här. Men har vi den längsta nacken? Här är längre rummet. Ja. Nice. Hur många toner tror du får plats? Jag vet inte. Tror du att det kommer vara så här extremt mikrotonalt? Så det fortfarande är typ så här... Eller kommer den gå mycket lägre än en annan för att den är skitlång? Jag har faktiskt ingen aning. Vi kommer göra världens längsta bas vid ett annat givet tillfälle. Åh, vad gott med Coca-Cola! Ja, det är väl så man sätter i en... Jaha, okej. Okay. Nu är jag med. Och sen så stoppar den där. Ja, det är lite tejp från förut. Det är... Ja, exakt. Ja. Det är liksom tejp som är bandtejp. Eller vad kallar man... Vad det här är lösa så jag kan... Nu så! Kolla! Nu är den rätt bra också. Ja. Oh, hör du? Nej. Ja, det är mycket övertonar alltid på de här, men det är fint. Det låter som en riktig bassträng. Undrar om det är för att det är liksom... För att den här är ju gjord av flera små strängar. Ja. Så att det är övertoner för varje liten tunnis i den. Science. Jag har gjort det här nu och de har pratat jättefint om massa häftiga saker. Så nu ska vi spela och sen så ska de få prata vidare och då är alla nöjda och glada. Det blir bra. Det är så kul att nu det är bara så här, vi har inte stämt dem eller någonting, men det bara råkar vara typen du är så här. Så kan man köra lite vidare så. Pröva Seven Nation Army igen. Kan jag göra ni du? Men det här är nice ändå. Det är väldigt basic. Ja, nu ska vi testa att köra lite olika stämning på den här. Bra stämning och dålig stämning. Hej! Lite this. Ja, lätt.
har ingen volym. Okej, vänta, oh shit vad coolt om vi kan på något sätt få så att den här, jag kan spela den här så bara sitter den här i tryckt. Och så kan jag sjunga med. Hur gjorde du det? Jag vet inte. Looking good. Jag vet inte om jag vill gå med på det. Va? Du bangar nu. Jag dör! Alltså, tejpa fast mitt hår också.